Thank you.
Thank you.
All my life, hey.
Jag vill förlåta oss som brukar det passa på att gå till brunnen för att träffa dem. Chansen att träffa någon person var som minst i den här tiden på dagen. Den här dagen var en helt vanlig dag, men någonting fick henne att hejda sig. När hon närmade sig brunnen så såg han att någon satt och vilade just till det stället där hon skulle hämta honom. Det var en man. Han såg trött. Hon hade redan kommit för långt för att vända tillbaka, så hon fortsatte fram till under brunnen. Och utan att se på mannen så lyfte hon ner fyrkan från sin axel och under tystnad så sänkte hon ner henne i brunnen. Mannen såg på henne och sa plötsligt att han önskade att hon skulle ge honom i vatten. Kvinnan såg upp eftersom mannens uttal avslöjade att han var gifte. Den samaritiska kvinnan sa till honom: hur kan du som är jude be mig, en samaritisk kvinna, om vatten? Judarna umgås inte med samaritiker. Jesus svarade henne: om du kände till Guds gåva och vem det är som säger till dig: ge mig att dricka, då skulle du ha bett honom och han
han skulle ha gett sig levande vatten. Och sa till honom, du har inte ens en skopa och brunnen är djup. Så varför får du levande vatten? Inte är det du för mer än vår fader Jakob som gav oss brunnen och som själv drack ur den, han och sina söner för hans boskap. Jesus svarade henne, var är han som dricker av det vatten som jag ger honom, han blir alltid först igen. Men den som dricker av det här vatten, han dricker. Det vatten jag ger, det ska bli en källa som flödar fram till evigt liv. Kvinnan sa då till honom, Herre, ge dig av det här vattnet, så att du inte blir törstig och inte behöver gå hit på detta vatten. Men Jesus fortsätter, om du känner till Guds gåva och vem det är som säger till dig,